Klockan är snart ett. Jag ska försöka slå mitt PB. Och för att slå mitt PB så krävs det att jag är nästan en tiondel snabbare än vad jag har varit tidigare. Närmare bestämt 91 hundradelar snabbare än vad jag varit tidigare. Om det kommer gå eller inte, det får vi se nu. Jag hoppas att kameran är någorlunda, vad ska man säga, riktad åt det hållet som jag önskar att den är. Nej, vet ni vad?